Hejsan, nu ska jag prata lite grann om vårat kollagen, alltså Livgoods kollagenpeptider. Och kollagen är det proteinet som finns mest av i hela vår kropp. Det är limmet som håller alla våra celler ihop och ger våra kroppar styrka och struktur. Utan kollagenpeptider så börjar huden att hänga, vi blir rynkiga. Muskler och ben förlorar sin styrka och struktur, leder förlorar sin rörlighet och ligament och senor lider. Till och med vårt hår och våra naglar blir svaga och sköra. Och det är alltså ett av de absolut viktigaste ämnena vi har i vår kropp. Och när vi åldras så minskar kroppens naturliga produktion av kollagen och den fortsätter att minska varje år som går, vilket leder till de här rynkorna, ledsmärtor, försvagade ben och muskler, tunnare hår och naglar och så mycket, mycket mer. Så det här är alltså väldigt, väldigt viktigt att tillföra kroppen. Efter 25-30 år så förlorar man, eller minskar kollagenproduktionen mer och mer och mer. Och det man kan göra för att boosta sin egen kollagenproduktion om man har någon kvar, det är att ta höga doser av C-vitamin till exempel. Och nu kan du då sakta ner den här åldrandeprocessen samtidigt som du främjar hårväxt och nageltillväxt, hudens elasticitet och fasthet, ledfunktion och styrka och till och med stödja muskel- och benstruktur och en hälsosam vikthantering med Livgoods kollagenpeptider. Det är viktigt också att hjälpa kroppen om man vill gå ner i vikt till exempel så är kollagen ett väldigt bra hjälpmedel. Och det är också väldigt bra om man har till exempel IBS-mag och sådana saker. Och faktum är att det inte bara kollagenpeptider som du får i dig och de här fantastiska fördelarna med världens högsta kvalitetshydrolyserade kollagen typ 1 och 3. Det är också den första och enda kollagenprodukten på planeten som också inkluderar velocitol. Och det är för att underlätta muskeltillväxt, mager kroppsmassa och snabbare muskelåterhämtning. Och sen har vi polynol för att skydda kroppen från kronisk inflammation, hjälpa till att öka kognitiv funktion och prestanda, hjälpa till och balansera blodsockret, sakta ner åldrandeprocessen och till och med främja då viktminskning. Och sen den tredje ingrediensen är kliniskt bevisat att förbättra ledkomfort, funktion och rörlighet. Och på Livgood så väljs varje ingrediens väldigt noggrant ut för deras kvalitet, renhet, jag skriver två gånger, och sina fördelar och verkliga resultat i var och en av våra produkter. Och för Livgood så är det lika viktigt som det som vad är det vi har i produkterna, så det är lika viktigt att veta vad som inte är i produkterna. Så därför hittar du alltså inga skadliga kemikalier, inga bekämpningsmedel, konserveringsmedel eller någonting annat som inte är det renaste på marknaden och mest fördelaktigt för just din kropp. Och vi vill ju inte bara hjälpa dig att förlänga din livslängd, vi vill hjälpa dig att förlänga din hälsa. Så vad är vitsen att leva länge om man lever länge och är sjuk? Vi vill hjälpa dig att leva länge och vara frisk. Så nu kan du alltså sakta ner åldringsprocessen samtidigt som du ser och känner dig yngre och friskare än någonsin med Livgoods kollagenpeptider. Jag nämnde innan då att om du har IBS-mage eller andra magproblem så kan kollagen också bidra till att förbättra det också. Och sen så kan det vara en fördel att ta dubbel dos första månaden för att boosta och sätta igång processen snabbare med det du då önskar att ha som resultat. Jag kan ta exempelvis min mamma, hon är opererad i båda sina höfter. Och hon har skolios i ryggen och mycket smärtor. Hon går väldigt böjd. Nu vet jag inte, kanske 2 månader som hon har använt kollagenet. Och hon sa häromdagen att nu kommer jag snart upp och ropa ut. Hon säger att hon har mycket mindre smärtor. Och hon sa, titta, jag kan till och med gå rak. Så jag kan inte säga att alla får samma resultat. Det beror lite grann på övrig livsstil och sådana saker också. Men kollagen är otroligt viktigt. Så. Och det här kollagenet är mycket prisvärt. Det jag använde tidigare, det kostade mig cirka 1500 kronor i månaden. Och det här kostar nu 500 kronor i månaden och ännu bättre kvalitet på. Så det var det jag ville berätta lite om kollagen. Vill du veta mer om kollagenet så
Så ta kontakt med den personen som har bjudit in dig här till att titta på detta. Så lycka till med att hålla dig själv frisk och stark och full av energi.